Kryptomarknaden har gått starkt senaste tiden men i veckan kom en ordentlig pullback. Vad beror den på? Och hur påverkar Feds räntebesked i veckan marknaden? Dessutom går vi igenom Chainalysis årliga rapport om illegala aktiviteter inom kryptovalutor och analyserar de viktigaste siffrorna därifrån. Allt detta i veckans Kryptopodden. Nu kör vi! Bitcoin actually hit 50,000 today. There is hundreds of millions of dollars per day flowing into these Bitcoin ETFs. Our bull case is $1.5 million by 2030. Cryptocurrencies, yes, they are still around, and for some reason there is a lot of optimism. You know, why should I buy some Bitcoin, buddy? Uh, I mean, why don't you call it buffer coin? No fees, no inflation. These are the potential perks of this thing called Bitcoin. Ett nytt avsnitt av Kryptopodden är här, den svenska podcasten om kryptovalutor som görs i samarbete med Nordens ledande kryptomäklare Safello. I studion idag Safellos vd Emelie Moritz och Thea Alex. Välkomna hit. Tack. Tack så mycket. Hur är läget? Jo, det är bra. Ja. Det är bra också med mig. Emelie, nyss hemkommen från Kalifornien. Hur går kryptosnacket i USA? These days? Eh, these days? Jo, men det går bra. Um... Det är ju en bull market där också. Ja, det, är det. Som det, är det, här. det är en global, global marknad. marknad. Mm. Uh, nej, men det, är det är kul med lite spaningar. snappar uh, snappade väl upp att uh, ganska mycket uh, memecoin hype i Silicon Valley mm. uh, och uh, fokus på att bygga communities. Mm. Uh, framförallt, Vilket skiljer sig lite från uh, här i Sverige just nu, kanske. Och Här i Sverige så har Safaello precis lanserat en ny funktion för kryptohandel nämligen direktväxling mellan kryptovalutor i appen. Det här kallas för swapping, för de som inte vet. Eh, och Det här till 0,49 avgift. Berätta, hur kommer det sig att den här funktionen lanseras? Eh, nej men vi vill ju förenkla för våra kunder att eh, göra omallokeringar eh, i sina kryptoportföljer så att eh, kunna hoppa mellan kryptovalutor istället för att behöva eh, växla till Fiat sec då. Eh, så därför lanserade vi swapping. Eh, och det kändes ju som att det blev ganska bra timing på den lanseringen. För nu bubblar det ju rejält, eh, både för de största kryptovalutorna men också för alla altcoins eh, som, som finns där ute. Och Vill man testa swapping så laddar man bara ner Safellos app, loggar in och sätter igång. Yes. Och nu ska vi eh, ta oss in till marknaden? då? För Som vanligt så har det skett väldigt mycket där. Den senaste mm. tiden, i veckan, så föll priserna på de större kryptovalutorna som bitcoin och ethereum med ungefär 10 eller mer. Eh, Altcoins har droppat 20-30 och memecoins ännu mer än så. Alex, vad är din spontana analys av vad som har hänt på marknaden den senaste tiden? Ja, men precis. Där är ju det första testet för nya kryptoinvesterare men också OG så att säga. Det är väldigt vanligt i kryptomarknaden att vi har korrektioner på 10-30% på bara några veckor i det här fallet några dagar. Och det är nästan saker som behövs när väldigt många köper in sig och jag personligen har sett mycket på Instagram och TikTok att nu säljer folk kurser och tradingstrategier och liknande. Så det var ju dags för en liten pullback. Mm. Vad säger, vad säger den tekniska analysen av, om allt det här? då? Ja, men Det är ju väldigt intressant som vanligt. Först och främst får vi komma ihåg att bitcoin har ju stigit från ungefär 40 000 dollar i januari till 73 000 dollar eh, där är, ja, inte idag då, men, eh, på nästan mindre än två månader. Och eh, Enligt teknisk analys så brukar ingenting gå upp konstant. Det brukar ske korrektioner along the way. Och... Det brukar oftast vara sju veckor, brukar man säga, fem till sju veckor, eh, lite time count innan en liten korrektion sker. Eh, vilket passar perfekt nu. Mm. Eh, så även, om man kollar cykeln eh, som vi diskuterade i förra avsnittet, så är vi fortfarande enligt mig eh, i fortsättningsfasen. Eh, precis innan häving, eh, där priset, man har börja, folk börjar få upp ögonen för krypto igen och börjar hoppa in eh, och hålla koll på det. Så för mig ser det ut eh, bra ut hittills. Mm. I mitten av april så kommer ju bitcoins halvering att ske. Vi tänkte prata mer om det i ett annat avsnitt här längre fram snart. Men det är helt enkelt när antalet bitcoins som minus får för att lägga till block på blockkedjan minskar med hälften. Kort, hur har priset historiskt betett sig inför en sån här halvering? Eftersom ja, bitcoinhalveringen redan är inprogrammerad och ingenting som kan ändras så brukar marknaden förutspå detta eller beräkna in det. Så vad jag ser är lite som en gravitationskraft. Eh, ungefär ett år innan varje häving har bitcoin börjat stiga ganska kraftigt från sin konsolideringsfas eh, till fortsättningsfasen. Men några veckor innan eh, och så, så brukar, eller under halveringen brukar en form av korrektion ske på ungefär 30%. Så det är väldigt likt eh, nu. Eh, det är den vi ser nu kanske? Nej, det kan vara den vi ser. Mm. Ingen vet ju självklart. Eh, det nya är ju inflödet av ITF som faktiskt kan göra att den här korrektionen blir mindre än vanligt. Ja. Eller mer beroende på hur många som säljer. Det, såklart. Ja, men De gör det ju hela lite mer intressant. Vi kan komma in på dem. För sen bitcoin-kursen nådde sin senaste topp och rekordnivå all time high på drygt 73 700 dollar, det var den 14 mars, eh, så var priset ner över 17 procent i onsdag, ska sägas, för sen dess har det ju återhämtat sig något. Men vad man kan säga är att åtminstone veckans nedgångar på marknaden sammanföll med de största utflödena som någonsin registrerats från de här amerikanska bitcoin etf -erna. I I så var nettoutflödet drygt 150 miljoner dollar och i tisdags så var det så högt som 326 miljoner dollar. Är det de här liksom bitcoin etf som nu helt håller i taktpinnen för kryptomarknaden numera? Emily. Ja, men det verkar ju onekligen som att eh, det finns ett, ett samband och en korrelation, eh, precis som du var inne på. Eh, men det jag tycker är intressant eh, med just bitcoin det är ju dels... Jag menar, nu har ju retail en väldigt eh, enkel och smidig, ett enkelt och smidigt sätt att eh, investera eh, i bitcoin. Men, vi har ju sett Fidelity och även nu Blackrock som har valt att inkludera sina bitcoin etf i lite mer allround-fonder. Och BlackRock kommer till exempel inkludera bitcoin ETF:n i sin Global Allocation Fund. Och den har idag ett AUM om 18 miljarder dollar. Och Sen har de även ansökt hos SSE för att inkludera sin bitcoin-ETF i ytterligare en fond. Så att Det här visar ju på att det kommer finnas liksom ett, ett underliggande strategiskt eh, köp... Eh, Tryck. Exakt, mm. ett köptryck mm. från eh, de här institutionerna. Alltså, det är inte bara liksom, retail som driver priset i och med att de vill köpa ETFer. Mm. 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 Ja, det är väldigt intressant. Och När blir det aktuellt för så här, de riktigt stora fonderna att börja titta på och plocka in typ pensionsfonder och sånt där i USA? Ja, det är väl svårt att säga. Men... Kanske i toppen av den här cykeln. Kanske det är de som blir lite bagholders. De köper på eh, toppen ja, för jag, jag tror verkligen institutionell fomo. Vi har inte sett det än. Eh, om man tänker efter. Så det är något nu som troligen kommer komma med de här ETFerna. För det finns fortfarande många eh, vad ska man säga, investerare och företag på, on the sidelines. Eh, jag menar om vi bara kollar totala marknadsvärde för kryptovalutor så ligger det ju ungefär på 2,3 triljoner. Vilket låter mm. mycket, men mm. alla aktier i världen är på 125 triljoner. Mm. Ja, trillions är... på engelska, ja. biljoner på svenska. <laughs> exakt. <laughs> exakt. <laughs> ja, det är mycket pengar. Ja. Ja. Men sen är det också intressant när man tittar på priset. Eh, kommande halvering. Eh, nu har eh, investerare lättare tillgång till bitcoin via ETFerna eh, som påverkar priset, men eh, av de ungefär 19,5 miljoner bitcoin som finns så har 15 miljoner inte rört på sig mm. eh, under de senaste 155 dagarna och mm. det brukar man klassa som att de hålls av så kallade long term holders mm. så att mycket av priset framåt kommer ju eh, styras lite av mm. när de här long term holders är beredda att sälja mm. sina bitcoins helt enkelt eh, och det finns ungefär 19,5 miljoner bitcoins utestående och det kan ju som max finnas 21 mm. miljoner. Mm. Eh, och därför är det ju ganska intressant att se eh, ja, när, när de befintliga innehavarna är beredda att släppa sina mm. bitcoin. Och om, för fram till dess så är det bara den här free floaten som ja, investerare har tillgång till? Exakt, free och den kommer ju också, eh, utbudstillväxten kommer ju också strypas med mm. hälften om ett par veckor. Eh, vissa menar ju att den här pullbacken då som vi har sett, marknaden har gått ner, eh, egentligen var lite nödvändig också eh, för att vi ska kunna fortsätta ha en hållbar tjurmarknad eh, framöver. Håller du med om det, Emelie? Eh, ja, men självklart. Det är ju helt naturligt att det är att det kommer en pullback och att eh, folk tar hem lite vinst. Eh, och det är ju många som har investerat i kryptovalutor inför den tidigare all time highen eh, och som kanske nu ser en chans att plocka hem lite vinst. Så att, eh, jag tänker att det är, är högst naturligt. Mm. Eh, Alex, du har även tittat på det så kallade inköpschefsindexet. Uh, mm. Vad är det för något och vad kan du dra för slutsatser av det kopplat till kryptomarknaden? Uh, ja, Nej, men Det här är, tycker jag personligen är en väldigt intressant korrelation som jag hört väldigt många uh, big profiles kanske inom hedgefondvärlden uh, använder. och Det är helt enkelt för att mäta lite den ekonomiska cykeln. Uh, så inköpsindexet eller så kallade purchase, purchasing manufacturing index uh, som används då i USA är ett mått på ekonomisk aktivitet i ett land. Och det är helt enkelt chefer då eh, som köper in varor som eh, helt enkelt lägger in diverse faktorer eh, kring efterfrågan på, på dessa varor eh, och så gör man en index av det eh, på många olika eh, fakt, eh, fabriker helt enkelt och får helt enkelt mått på hur överhettad eller understimulerad ekonomin är. Och just nu ligger indexet på ungefär 47,8 och under 50 brukar anses som låg ekonomisk aktivitet. Och vi har ju sett risktillgångar som tech och krypto gått upp väldigt mycket. Vilket är lite intressant för många menar då att de förutspår de ekonomin. Så det vill säga att de förutspår räntesänkningar, mer stimulering och en bättre ekonomi framöver vilket kommer leda till att fler folk kommer vilja ta mer risk. Och det prissätter då. Alltså att kryptomarknaden någonstans förespår det? Ja, för att precis. den går bra och det är liksom det att titta in lite grann i framtiden då? Liksom. Ja, ibland så brukar eh, krypto, eh, när ISM då toppar så brukar krypto redan ha gått ner ett tag. Eh, vilket är intressant. Eh, för att man ser exempelvis när de sänker räntorna så vet vi framöver kommer ju likviditeten öka och det vill investerare prissätta redan in nu. Så ja, helt enkelt så menar krypto och tech att ekonomin bör återhämta sig, räntor bör sänkas och mer printande bör ske. Helt mm. I onsdags så kom ju även ett räntebesked från den amerikanska centralbanken Federal Reserve där de beslutar att lämna räntan oförändrad. Hur tror ni att det här beskedet kommer att påverka risktillgångar som kryptovalutor? Ja, men generellt så brukar man ju säga att ju lägre eh, räntorna är desto högre riskaptit finns det ju. Men om man tittar på eh, kryptomarknaden just nu eh, och tar allt i beaktande, eh, både med eh, ökad accessibilitet till investeringar i kryptovalutor, eh, det institutionella intresset som precis bara har, har väckts, eh, känns det som, eh, den kommande halveringen, så känns en oförändrad ränta ändå väldigt bullish för eh, kryptomarknaden. Eh, det kanske hade, varit, det hade kanske varit en annan situation om räntan hade höjts. Men eh, ja, från mitt perspektiv så känns det ändå mm. liksom, väldigt positivt. Ja, men det känns ju också som att marknaden studsade upp efter beskedet ja, här i veckan. Eh, exakt, trots mm. att det inte var en sänkning. Det mm. pratas ju om räntesänkningar. Tror ni att det är en förutsättning för ett fortsatt kryptorally att sådana kommer i år? Ja. Man ser ju så mycket problem kring regionala bankerna i USA mm. eh, exempelvis har commercial real mm. estate som inte klarar av de här höga räntorna på 5,25, 5,5. Sen är inflationen lite stickig men jag tror ja, mm. de inte har något val. Sen har du också alla, du har ju election year eh, vilket brukar ske mycket simulans, stimulans och sen också eh, de här skulderna som printades under covid betalas av nu och nästa år. Vilket gör att om du har räntor på dem nu och du måste fanda dem med nya lån då, då, då blir det ganska svårt. Mm. Så Jag tror inte det finns mycket val personligen. jag kan ha fel. En kryptovaluta som gått starkt senaste tiden det är Solana eh, som ibland brukar kallas för utmanaren till ethereum. Eh, och Solanas eh, coin sol den är upp runt 10% senaste veckan och är egentligen den coinen av de större som faktiskt gått mot strömmen och stigit i värde istället för att sjunkit den här senaste tiden. Mm. Eh, och Den håller också på att gå om Binances coin BNB som tredje största kryptovaluta eller har kanske till och med gjort det. De pendlar lite grann där nu eh, räknat på marknadsvärde. Eh, vad tänker ni om Solana? Ja, nej, men Solana har ju förvånat många. För det var ju under ja, FTX-kollapsen som många räknar ut Solana. För det var väldigt, de verkligen höll hand i hand. Eh, men Solana har verkligen visat sig extremt stark. Eh, och det är verkligen den största konkurrenten till Ethereum nu. Och en stor anledning är deras möjlighet till höga transaktioner per sekund. Eh, Ethereum gör ungefär 20-30 vilket gör att, ja, men helt enkelt, eh, om det är väldigt många transaktioner så blir det väldigt dyrt för att den som bidrar högst eh, avgift till eh, nätverket blir vald och Solana är upp till 70 000 nu och de kommer även implementera en ny eh, uppgradering kallad Firedancer vilket skulle 100 där där. så man ser väldigt många projekt och företag och krypto, många NFT vad ska man säga, creators börjar gå över till Solana istället eh, så det är väldigt intressant eh, och Solana verkar vara lite, om man kollar meme Coins på Solana, så verkar de också gilla det här. Så. Mm. Och apropå ethereum då, så genomgick ju det nätverket en uppdatering nyligen. Den kallas för Den heter, heter kan. Mm. Um, hur gick det med den? Gick det bra? Eh, jo, men det gick bra. Den eh, lanserades 13 mars eh, och allt blev successful. Och alltså, ethereum har ju fortfarande är ju väldigt, ja, men fortfarande number one på grund av att den har ett väldigt stort decentraliserat nätverk och den mest säkra blockkedjan, i med Solana har stängts av flera gånger, eh, vilket medför att den är lite mer centraliserad. Eh, och Danken ska helt enkelt göra att transaktioner för layer 2 blir billigare på ethereum, det vill säga att eh, man kan tänka de applikationerna som byggs på ethereum blir enklare att, ja, och billigare att använda. Mm. Där får vi sätta punkt för veckans marknadsuppdatering. Tack för att ni ville gästa idag. Tack. Tack. så mycket. Banks will start including bitcoin in their reserves. Veckans sponsor är Safello, Nordens ledande kryptomäklare med över 358 000 användare. Safello vill göra krypto tillgängligt för alla och erbjuder ett säkert sätt att köpa, sälja och lagra krypto i sömlösa transaktioner med omgående leverans. Safello är verksamt i Sverige och är registrerat som finansiellt institut hos Finansinspektionen sedan 2013 och är även noterat på Nasdaq First North Growth Market sedan 2021. Safello släppte nyligen en ny funktion för handel mellan kryptovalutor. Funktionen som kallas swapping innebär att det numera är möjligt att växla, swappa, en kryptovaluta mot en annan direkt i mobilappen utan att behöva involvera fiatvalutor i transaktionen. I samband med lanseringen så erbjuder Safello en avgift på 0,49% av transaktionsbeloppet under de tre första månaderna. Testa swapping i mobilappen för både iOS och Android eller gå in på safello.com för mer information. Varje år så släpper det amerikanska blockkedjeanalysföretaget Chainalysis en rapport om brottsliga aktiviteter kopplade till kryptovalutor. Rapporten, som går under namnet Crypto Crime Report, släpptes nyligen och är på drygt 100 sidor. Och för att du ska slippa läsa igenom allt det så har vi bjudit in Cecilia Safellos egen antipenningtvättsexpert och finansiella utredare. Du har ju läst igenom hela den här rapporten. Som, ja, den kommer ju årligen eh, och nyligen kom det, den senaste eh, upplagan av den. Eh. Jajamän, det stämmer. och Det finns många intressanta aktörer som Chainalysis inom området ska sägas. Men just den här, Chainalysis årliga Crypto Crime Report är den som enligt mig är den mest lättsmälta presentationen av ett väldigt stort och skiftande område. Mm. Vad exakt är det den här rapporten undersöker och tittar närmare på? Det som undersöks är omfattningen av mätbar, verifierad, suspekt aktivitet och då är det för transparenta kryptovalutor. Jag återkommer till det och ska förklara exakt vad jag menar. Men det är alltså år för år och 2024-rapporten avser föregående år. Suspekt aktivitet definieras här som stulna medel och kryptovaluta sen till identifierade adresser tillhörande sanktionerade eller kriminella organisationer. Okej. Och hur går de tillväga då för att mäta detta? Grunden till att man alls kan göra den här typen av utredning och få fram så här exakt data är forensisk programvara för blockkedjespårning. Den här tittar på alla register över transaktioner på offentliga blockkedjor som har skett överhuvudtaget ända tillbaka från starten från den första transaktionen. Och på så vis tar den reda på vilka adresser som tillhör samma person eller organisation. Man tittar på hur de interagerar med varandra och kan då gruppera in dem i så kallade kluster för att få en väldigt god överblick över hur flödena ser ut. Mm. Och Det här kan man inte göra med så mycket andra finansiella produkter tänker jag- utan det är lite unikt för kryptovalutor och blockkedjeteknik. Extremt. Jag älskar att få tala om detta just för att det är ofta en så stor överraskning för alla exakt hur transparent det faktiskt är. Mm. Eh, och enligt rapporten så skickades då olagliga kryptotransaktioner eh, till ett värde av 24,2 miljarder dollar under förra året. Det motsvarar över 250 miljarder kronor. Eh, är det mycket eller lite i sammanhanget? <laughs> det låter mycket, men det är försvinnande litet skulle jag säga med tanke på att kryptomarknaden som helhet var värderad till 2,47 triljoner. Jag skrev upp det här inför podden för jag tänkte mm. att frågan skulle komma när jag kollade senast. Så ja, 250 miljarder kronor är mycket pengar. Men mot 2,5 triljon dollar så är det nästan ingenting. Trillions of dollars, så biljoner på svenska. Eh, faktum är väl att andelen olagliga kryptotransaktioner av den totala mängden kryptotransaktioner i världen ändå är ganska liten och att den även sjönk eh, förra året från 0,42% 2022 då till eh, 0,34% 2023. Det är ändå ganska låga siffror. Väldigt låga, även för många som arbetar inom krypto, enligt min erfarenhet. Och det här gäller väldigt många av dem jag möter både inom privat och offentlig sektor. Krypto har ett imageproblem. Vi ska inte låtsas om något annat. Men jag skulle säga att det är ett oförtjänt dåligt rykte som inte alls avspeglas i rådatan. Mm. Med tanke på hur transparent den absoluta majoriteten av alla typer av kryptotransaktioner är så vill jag sträcka mig till att det procentuellt handlar om en så ofantligt liten del att det är en enorm tankeställare för många. Mm. Risken för penningtvätt är därtill mycket större inom banksektorn och traditionell finans jämfört med hos fintechbolag och kryptoväxlare. Men mm. det hör man inte så ofta. Eller hur? Jag skulle säga att eh, Kunskaperna om hur man hanterar riskerna är fortfarande ganska låga på många fronter. Men jag skulle vilja säga att det ständigt förbättras. Och jag vill också dela med mig av att min personliga erfarenhet är att rättsväsendet har en generellt mycket mer positiv attityd till kryptovalutor som bitcoin än vad banker har. Just det. Och de här siffrorna då, de inkluderar ju dock inte så kallade privacy coins, eller hur? Helt korrekt. V vad, är, vad är det för någonting och varför inkluderas inte de också? En väldigt viktig punkt att ta upp för lyssnarna tror jag för att få en nyanserad bild här. Vi börjar med att förklara vad det är. Och privacy coins är designade för att vara just anonyma i motsats till coins på transparenta blockkedjor. De är pseudonyma. Det är många svåra ord här men jag ska försöka bryta ner det och ta det så pedagogiskt som möjligt. Att... De senare, pseudonyma, har helt unika och spårbara adresser medan privacy coins, deras interaktioner sinsemellan, är svåra till omöjliga att följa. Ja, det är ganska stort spann mellan svåra och omöjliga. Men det, jag menar med det är att det går att spåra även dessa enligt vissa källor om vi använder Monero som exempel. Finska centralkriminalpolisen de har gått ut med att Monero kan spåras. Men monero Community de hävdar bestämt att det är inte alls är möjligt. Och jag tänker att tiden får utvisa vem som har rätt. Mm. Alltså, oavsett, för att ni ska förstå vad det är vi talar om så använder vi Monero som exempel. Och då är det, det är möjligt, eventuellt, men det är ändå svårt och tidskrävande. Det finns alltså väldigt legitima skäl till att värna om personlig integritet, enligt mig. Eh, säg att i en repressiv stat då kan anonyma transaktioner rädda liv, till exempel. Men just för att det är så resurskrävande så kan det också vara en anledning till att privacy coins föredras av brottslingar. Så Cheynelysis rapport inkluderar inte privacy coins just på grund av den höga graden osäkerhet kring att uppskatta volymer och antal för att de är så icke-transparenta. Mm. Du var inne på det lite innan, så här, mottagare av såna här kriminella kryptotransaktioner eller vad man ska kalla det som då kanske ibland står under sanktioner eller då har andra illegala kopplingar. Det här skriver ju om i rapporten. Skulle du kunna ge några exempel på några sådana här mottagare? Absolut. Det handlar bland annat om hackergrupper när vi talar om stulna medel och ransomware det, till exempel. Och där är Nordkorea en stor och central aktör. Det handlar också om terrorism organisationer som IS och Hizbollah. Båda dessa har finansierat sina aktioner med kryptovaluta. Men det här är på stadig nedgång, lyckligtvis. Hamas har till exempel gått ut publikt med att de inte tar emot kryptodonationer överhuvudtaget längre. Och det är på grund av hur enkelt det är att spåra och att det kan beslagtas. Mm. Avseende sanktionerna som du nämnde där så ser vi att det är ryska och iranska plattformar och tjänster där som har haft väldigt stor påverkan på siffrorna. Det är värt att nämna att sanktioner är den allra främsta drivande faktorn för suspekta transaktioner enligt den här rapporten. De stod för över hälften av värdet av all den illegala aktiviteten identifierad av Shenalysis 2023. Kryptobedrägerier mm. och, och eh, hackerattacker som du var inne på de minskade faktiskt under förra året eh, enligt rapporten. Vad drar du för slutsats av det? Ja visst, det är solskenssiffror. Intäkterna från kryptobedrägerier och hacking minskade med så mycket som att de gick ner 29,2 respektive 54,3 Slutsatsen som man kan dra av det tänker jag, det är att jämföra denna rapport med nyheter för att få en så rättvis bild som möjligt. Och det är att de angriparna blir allt mer sofistikerade i sina metoder. Den goda nyheten ja, det är då att kryptoplattformar de blir också mycket, mycket mer sofistikerade och säkerhetsmedvetna i takt med att angreppen utvecklas. Så det är en konstant katt-och-råtta-lek. Enkelt summerat, så, även om de jobbar hårdare på att ta data och pengar så blir organisationer mycket bättre på att försvara sig, med resilienta. Och däremot så har ju attacker i form av ransomware men också darknet-marknader, de har också sett ökad aktivitet och intjäning under 2023. Ja visst, det här är det allra mest anmärkningsvärda i rapporten tänkte jag. Ransomware och darknet hade ökade intäkter och det är en rejäl avvikelse från den generella nedåtgående trenden. Det betalningsintäkterna från ransomware de nådde rekordnivåer efter en nedgång 2022. Och jag skulle säga att det beror på att ransomware-angripare kan ha anpassat sig till bättre cybersäkerhetsåtgärder från organisationer. Vi ser också en ökad förekomst av framgångsrika attacker mot svenska myndigheter och institutioner, till exempel, i linje med detta. Så utvecklingen under 2023 och hittills under 2024 belyser verkligen vikten av att ta det här på största allvar, tänker jag. Mm. Och vad finns det annars för trender för 2023 som du tyckte var intressant i den här rapporten? Jag tyckte att den stora minskningen av antalet kriminella transaktioner överlag och inte bara en nedgång i värdet av intäkterna för den suspekta aktiviteten var väldigt intressant. Dels såg jag också en överraskande förändring i gällande valet av kryptovalutor. Vi var inne på det innan och just att sanktionsundandragande det är den största formen av kryptobrott sett till transaktionsvolymer. Och det driver en mycket större trend där vi ser förändring på typ av tillgång. Transaktionerna som används av sanktionerade enheter har intressant nog övergått till stablecoins. Eh, nu är det de som står för majoriteten av den stora volymen inom det här segmentet där det tidigare varit bitcoin och ether som dominerat. Jag tror dock att det är väldigt viktigt att ha i åtanke att den här förändringen den sker parallellt med att stablecoins tar en allt ökad andel av all kryptoaktivitet totalt sett. Så den består av övervägande legitima aktivitet och då kommer vi självklart också se en spegling i att det används till skumraskaffärer. Där får vi sätta punkt för dagens avsnitt. Cecilia, tack för att du ville gästa på den. Tack för att jag fick vara med.